där och finns det klart. Det är jättekul att få den igenkänningen och det är, jag tackar rödmjukast, det är jättesnällt och sådär. Men det som faktiskt spelar roll i vinsterna. Vänta. Trodde att de skulle skicka över där. Vad sa du? Nej, det som spelar roll i vinsterna och framför den här klacken, det är obeskrivligt.